ta och hoppa vidare i programmet. Och vi ska höra om några som också har använt en befintlig utställning till att göra dels en webbutställning men även en VR-produktion. Och då ska vi få höra med, det är då Sofie Henriksson från Bohusläns museum och Jonas Myrstrand på Studio Jux som ska berätta om Vi fåglar. Och det handlar om hur utställningen Vi fåglar som visades på Bohusläns museum 2020-22 lever kvar som digital utställning på museets webb samt i VR. Varsågoda. Tack så jättemycket. Ja, tack. Precis. Jag heter ju Sofie Henriksson och jag arbetar som utställningsproducent på Bohusläns museum. Och jag har ju tillsammans med Jonas Myrstrand gjort denna digitala utställning som vi ska berätta om. Och vem är du, Jonas? Ja, vem är jag? Jo, jag har jobbat mycket med rörlig bild, får man säga, visuella uttryck och så. Alltså film i olika format och längder och sammanhang och så i många, många år. Men de senaste åren nu så har jag jobbat mer mot museivärlden, så att säga, och med de här som det numera kallas immersiva lösningar då. Och bara nämna något kanske, jag håller på med lite större också VR-plattform med Göteborgs varvshistoria, där man då ska få prova själv och svetsa och nita och vara en varvsarbetare. Det vill säga att nå lite nya målgrupper med nya former då. Och sen har jag hållit på lite med EU-projekt och så. Så att jag har hållit på en del, men det här var första gången för Sofie och mig. Jag har jobbat med Bohusläns museum tidigare, men det här var vår första. Så det var jättespännande att göra den här till en digital version. Och ja, vi hade ju tänkt här nu bara kort att hålla oss kring fyra rubriker eller fyra teman här med liksom själva transformeringen och innehållet och plattformen och sen så mer saker att tänka på eller tips eller utmaningar som vi hade på vägen. Och det var ju väldigt många bra grejer redan innan här som ni berättade om. Det är ju precis sånt som vi också har mött på. Men ni hade ju en renodlad VR-upplevelse. Vi har ju mer en plattform eller en extra hemsida till Bohusläns plattform. Men vi kommer att prata mer om det. Men jag tänkte, skulle vi köra? Jag klippte ihop lite bara så ni får en slags bild eller känsla av vad det är för innehåll och så vi har producerat. Kan vi köra den först? Ja, Staffan, kan du spotlighta studion här och Eddie starta filmen? Det är ju fåglarna själva som har hört av sig till oss här på Bohusläns museum och sagt: nej, men nu är det väl verkligen på tiden att ni gör en utställning om oss? Det ska bli så spännande att höra om oss. Vi ska kika lite grann på fåglar i folktron. Och det där är någonting som många funderar på det. Och då tänkte jag att vi, Elisabeth, kika lite grann på korpen. Ja, det ska vi göra. Vi kanske ska säga någonting om vad folktro är egentligen. En annan fågel som finns på hällristningarna här i Bohuslän är tranan. Och den ser vi framför oss här. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken tranor. Varför gjorde man tranor på hällristningar för 3000 år sedan? Ett exempel är den svenska konstnären Hilma af Klint som ju tidigt på 1900-talet övergick från ett klassiskt naturstudium. Hon var ju skolad på Konstakademin på 1880-talet. Men det kanske är så här att när du kommer till utställningen Vi fåglar så känner du mer för att nej, men jag vill uppleva någonting. Och då har vi filmrummet. Thank you.
när ni går i utställningen så kommer ni ju få träffa våra berättarfåglar. Precis. Ja, vad håller ni på med egentligen där nere? Hej, jag heter Bima och är en bivråk. Ni skulle också allt gärna vilja kunna flyga, va? Det är väl ingen konst. Ha det! Jag fick en litet, väldigt snabb plock, men jag tycker ändå det beskriver själva tilltalet och det visuella uttrycket. Så ni får lite axplock. Men där, Sofie, du får gärna berätta lite kort om den. För det här bygger ju på den analoga utställningen som vi bestämde att vi testar och gör en digital variant. Precis. Ja, vi gjorde ju, alltså Bohusläns museum producerar ju med ett stort samarbete med Jonas Myrstrand då en utställning som vi döpte till Vi fåglar. Och den utställningen, den bestod av två delar. Det var en del som vi sa att den var som kunskapsinhämtande och sen en del som då var upplevelsebaserad. Och i det här upplevelserummet då, det är då som vi har jobbat mycket med Jonas och gjort den här visuella multiscreen-upplevelsen. Själva utställningen har ju då valt att hela utställningen är ju fåglarna som då berättar själva för människan hur det är att vara fågel. Så det är ju liksom en berättarsätt då som finns både i den här kunskapsinhämtningsdelen och multiscreen-rummet. Och alla texter är ju skrivna så som det vore fåglarna som pratade med oss, och vi visar ju då en 140 fågelmontage och var tumde vår fågelsamling på fåglar. Men det som var väldigt viktigt var ju att det var både natur och kultur som vi ville förmedla, den hopflätningen. Och man kan säga att det blev sen en digital utställning. Det hade ju både att göra med att coronan kom så att vi fick ha den stängd i 5 månader. Denna utställning, som ofta så tar det ju nästan två år att göra en sån här produktion. Det är ju jättemycket människor inblandade, så att när coronan, att den då var stängd 5 månader och detta stora jobb var ju, det är ju väldigt synd att besökarna inte då fick ta del av det. Men sedan så var ju hela upplägget av utställningen väldigt, på något sätt så var det passade väldigt bra med en digital version. Och man kan säga att det vi fick till genom att göra en digital utställning, då kunde vi få till det här samspelet som vi ville ha mellan fåglarna och människan. Vi ville ju ha ett samtal, och det är ju inte så jättelätt när det är analogt, men som vi då tror jag, ja, vi strävade efter att få till det i den digitala varianten. Jag kan ju hänga på lite där, att det som också nämndes i tidigare inslagen där, att de här tre målen som vi hade, eller inriktningen som vi pratade tidigt om, det är ju att målgruppen, vi måste definiera den och hitta ett tilltal till den målgruppen då. Och det perspektivet som är oerhört viktigt, och det fanns ju här i den analoga, så det var ju bara att vi renodlade det. Och sen få en helhetsupplevelse, alltså i den digitala formen. Det vill säga låta de här berättarfåglarna som fanns i den analoga också, men med QR-koder och så, men få dem att träda fram med nu då. Att vi hade skådespelare som gestaltar fåglarnas röster. Och vi hade animatör som animerade lite deras liv och levande. Och få det här personliga tilltalet som jag tycker är så oerhört viktigt egentligen. Vilken målgrupp man än har, men just i den digitala formen. Så det var ju någonting som vi verkligen... Och sen det här multimediarummet som Sofie nämnde. Det var ju en sån som fanns på den analoga, men som vi sökte extra pengar från Kulturrådet att bara få göra den. För vi ville ju på Studio Jox testa också. Hur kan man göra? Alltså det är ett multiscreen, det är alltså en black box, och så är det fullt med projicerade olika bilder som spelas samtidigt då, till en berättelse då,
i 10 minuters berättelse, 2 stycken. Vi hade kosmopoliter och flyttfåglar. Mm. Och fåglar i folktron och i konsten då. Mm. Och den upplevelsen är så oerhört viktig att göra på plats där, mm, på utställningen. Så det var den vi ville se om vi kunde få över till en VR-upplevelse då. Så då fick, mm, vi stöd från Kulturrådet att göra just den testen. Och det är något som jag verkligen vill rekommendera och fortsätta utveckla. Och det hörde vi om tidigare här också, vad bra det ändå går. Men med begränsade kanske tider i upplevelsen då. Mm. Så det är, ja, där var ju vi. Så ska vi gå in lite på, vad hade vi, ni såg ju lite av innehållet, men om vi, mm, definierar det lite mer, själva sidan. För vi bestämde ju då att vi gör en egen digital utställning på Bohusläns museums sida. Hemsida, ja. Mm. Ja. Berätta du lite om hur vi tänkte där och så. För då fanns det ju en mall, eller som museet har ju en där. Mm. Så vi fick ju förhålla oss till de specifikationerna som finns på hemsidan. Precis, där kan man säga att där i låg ju vårt samarbete. Jonas är den otroligt kreativa och ser visionerna. Och så hade museet hade sina ramar då med hemsidan som vi hade, för vi bestämde att den ändå skulle ligga på hemsidan, och då hade vi ju vissa saker som vi fick förhålla oss till. Vi kanske hade vi inte haft det, så kanske vi hade skapat den ännu mer som ett konstverk, men vi försökte ändå göra då detta, om man hade missat utställningen, att det ändå skulle vara då en introduktionsfilm, att man skulle då, vi gjorde en 3D-skanning utav utställningen, så att hade man inte sett den så skulle man kunna gå in i utställningen och uppleva den igen. För gör man en sån här, det är ju det att man kan ju på sätt och vis aldrig ersätta en analog utställning med en digital, så att det var ganska så viktigt att vi på hemsidan gav besökaren en upplevelse direkt, så att vi la in på hemsidan både då den här teasern ganska så tidigt och sedan även att man kunde gå in och se 3D-modellen av utställningen. Mm. Mm. Jag satt, jag vet inte om den syns där, jag bara kopplade om kameran där så man ser. Så, och ni kan ju gå in och titta på den sen, men så ni ser lite på hur sidan ser ut då när vi, mm, går in i den. Och då är det precis som Sofie säger, vi delade in den. Vi tänkte då att det är 3 delar av liksom hela sidans, eller den digitala utställningens upplevelse. Mm. Och det är 3 delar och huvuddel, och sen kommer fakta då. Så den första delen är ju presentation då, som Sofie var inne på, med en kort, lite mer inledande text och snabbt en trailer som fångar tilltalet, en kortare variant av den ni såg. Och det är den första delen, och sen kommer VR-rummet, att vi hade den tidigt i första delen då, för den är så viktig för berättelsen av upplevelsen av utställningen då. Och sen den andra delen är mer en egen tur, om man vill återuppleva eller uppleva själva analoga, så hade vi då en 3D animering av den analoga på golvet, där man kan gå omkring då, som vi, mm, såg också lite där. Och då kan man ju zooma in och läsa på montrarna och titta på alla fågelmontagen och, ja, och i sin egen takt. Och det är del 2 då, tänkte vi då. Och sen del 3 är mer de här guidefilmerna då, där varje berättelse har en, ja, en fortsatt, alltså där vi tänker på familjer, skolor, och för det är väl något som, mm, jag har tänkt på, att fångar man familjer och de unga så får man de äldre med sig på köpet också, mm, så det är det tilltalet. Så där, precis, har vi de 9 filmerna där, som alla då har fågelperspektiv. Alltså, vi fåglar välkomnar, vi fåglar kan flyga, vi fåglar i hällristningar, vi fåglar i folktro, vi fåglar i konsten och så vidare då. Precis. Ja. Det var, vi fick ju, vi hade ju, det var ju cirka 10 kapitel i utställningen, och vi valde då att låta våra pedagoger att guida då utifrån vissa utav temana
Så att de stod ju i utställningen och berättade. Kristina Torell var även ute vid hällristningar, så vi gjorde filmer och sen så förenade vi det då med animationer. Och vi kunde inte göra alla kapitel, men många. Så det är ju meningen att det här materialet ska kunna användas. Nu finns det där för eftervärlden. Vi tänker ju att det ska vara som ett läromedel för skolan. Eller bara för att man är fågelintresserad eller att man missade utställningen. Och det vi också kan tipsa, eller som vi lärde oss, det är ju att man vill ju nå ut. Så vi valde ju att lägga det på YouTube också då. De här filmerna och den här upplevelserna. Och då finns det ju, det kanske, jag vet inte om alla vet om det, men det är ett bra tips, den här YouTube-studio som finns, som är gratis, som man kan använda. Det vill säga till exempel om man textar, det finns ett verktyg där man textar sin film eller sin visning. Och då kan man, de som sen tittar på YouTube, kan gå in och välja inställningar och vilket språk de sen vill ha översatt texten till i hela världen. Alla språk som finns. Och vi kollade med engelskan mot den så att vi såg att den funkar. Och det funkar alltså. Så det är ett bra tips. Och det, för då kan man gå ut och sprida det på det sättet också. Och där håller vi på. Vi kan komma till det sen med lite utvärdering. Så det är ju en, och sen så hade vi ju något du kan berätta om, det kom ju också en lag på syntolkning. Ja, precis. Jag tänkte vi skulle komma in på det, vad som blev extra svettigt. Och det var ju, för vi jobbar ju väldigt mycket med filmerna som vi gjorde och texterna. Men sedan så blev det ju museerna över hela landet blev ju extra pressade i att nu får man inte släppa någonting digitalt om det inte är syntolkat. Och så det var ju en utmaning, för det hade vi ju inte riktigt tänkt in i budgeten. För vi gjorde ju budgeten på våren. Men vi lyckades ändå, så att Jonas, du hade ju kontakt med en utbildad syntolkare, så att det var ju en helt klart någonting som blev nytt för oss, att alla de här 9 filmerna måste syntolkas. Och det vet vi ju nu mer framöver att man måste tänka in, men då var det helt nytt, så det var ju en väldig träning i detta med syntolkning och textning. Sen kan du berätta lite om att rättigheterna till den analoga utställningen inte automatiskt fungerar på den digitala. Nej, precis. Man måste ju söka nytt just när det gäller bildupphovsrätt. Så hade vi ju, en av filmerna handlar ju om fåglar i konsten. Och det hade vi ju rättigheter att visa i utställningen. Men nu fick vi ju söka nya rättigheter för att det här skulle kunna ligga då på hemsidan. Och även på YouTube. Så att det är ju lite nytt också för den föreningen. Så att räkna ut, vad ska kostnaden bli? Vad är det ni har gjort för någonting? Och då så fick vi ju kalla det som att det är ett läromedel som vi har lagt ut på en hemsida. Och vi får ju inte in några intäkter på detta. Men jag kan tänka mig att det blir fler och fler sådana förfrågningar. När man, ja, det är sant. För vi hade ju också en film om dinosaurier som finns på internet, men som vi var tvungna att, så att säga, köpa loss en bit för att använda både i utställningen och sen i den digitala versionen. Så det är många sådana där bitar att tänka på. Nu såg jag att vi fick en fråga. Ja, en fråga gäller syntolkning även för VR, eller hur tänkte ni där? Ja, det är en bra fråga, men jag tror att det är det, för om den är offentlig, så att säga, allting som är offentligt visuellt, ja, visat material som finns att tillgå, då måste det vara syntolkat. Sen vet jag inte om den bara ligger på Oculus Store eller alltså på någon där det är medlems, där man måste vara. Det ska låta. Nej, det är ju så vi gjorde ju syntolkning utav VR också. Ja, det gjorde. Allting är syntolkat. Och behövs det ansvarig utgivare också? Ja, det är ju vi som står som avsändare. Bohusläns museum.
Ja, jo, det behövs. Mm. Och det är ni. Ja. Sen tänkte jag på bara ett sådant här jättelitet tips, men som kan vara jätteviktigt för upplevelsen. Mm. Det är när man lägger ut offentligt, så till exempel på YouTube då, då kanske, som vi gjorde, då gjorde vi ändå det i 4K, det vill säga jättebra upplösning och sånt med VR. Men så upptäckte vi, nej men det är väldigt olika vilken webbläsare som sedan de som tittar använder. Mm. För Safari kan bara göra lite och sådär, så då måste man, ja, de som har Firefox, ja, de får mycket högre upplösning och sådär. Mm. Så det är mycket nytt som man får tänka på så här, som vi har lärt oss nu med det här projektet. Det var väl det som vi också kom underfund om under tiden, att ja, men Jonas, det stod ju när vi sökte pengar att vi skulle testa det här. Så att för man hamnar ju i också lite grann att ja, men varför tänkte vi inte på det här och hur ska vi gå vidare? Men det är ju så det är när man provar någonting nytt. Det är liksom en del i processen. Och man kan väl också säga att vi skulle ju egentligen ha testat filmerna lite mer, men vi håller ju på att testa dem nu och se liksom vad är resultatet, har det här gått fram så som vi önskar, men då behöver man lite mer tid på sig för att kunna göra en riktig utvärdering. Men vi kastade oss ut och provade. Ja. Ja, exakt. Och det är så man får göra. För att sen, så bland annat utvärderar vi nu också på folkhögskola att ja, de som går allmän linje, som är väldigt många olika språk och kultur, att de ska få prova den här sidan och se hur de kan tillhandahålla den. Så det är mycket vi kommer kunna lära oss med det här. Ja, nu ska vi se om det är någon fråga till här. Ja, vad stod det? Jag hann inte läsa. Såg du det? Givet. Jag ska se. Jag kan läsa upp den högt. Ja. Givet upphovsrätt och rätten att publicera i analoga utställningar kontra digitala utställningar, betyder detta att för en hybrid utställning så blir det dubbla kostnaden, både kostnad för visning i fysisk utställning och kostnad för digital visning. Det låter i så fall ingen vidare för framtiden av hybrida utställningar, skriver Fredrik Trella på Rice. Vi betalade ju, men vi hann ju ta ner den analoga utställningen, och precis i samband med att vi tog ner den då 9 januari, då veckan efter så öppnade vi den digitala. Så på så sätt så betalade vi ju inte dubbelt, men vi betalade ju, men sen fick vi betala igen då för de konstverk som visas i, så då, och då blev det en ny summa som de fick räkna ut. Men annars så blir det ju faktiskt dubbla egentligen. Det blir det. Alltså då, men då var det konstverken, det var ju inte filmerna i sig, för då, filmerna hade ju vi skapat i det här samarbetet. Det var ju Jonas Myrstrands, det är ju din produktion utav den här multimedia, de VR-upplevelserna. Så ja. Vi betalar ju inte dig hela tiden för att du visar detta. Nej, där gjorde vi ett sånt samarbetsavtal så att säga. Att det är Bohusläns museum som har alla rättigheterna till filmerna i den här sammanhanget och kontexten. Mm. Jag hoppas att det blev ett svar där. Ja, nu. Ska vi släppa in mer frågor? Yeah. Ja, för vi har ju, ja, vad har vi för att läsa på mina. Jag ser du, vet inte om ni tog den, behövs det en ansvarig utgivare också när vi pratar lagstiftning? Ja, det behövs, och det är ju Bohusläns museum. Ja, det behövs. Okej. Jag tänkte på någon fråga, ska vi se. Vad är de största svårigheterna när jag stött på under arbetet? Ja, för min del så är det ju, men det, ja, det beror ju på vilken del man pratar om, men om man tänker produktionsmässigt så är det ju nästan som alltid, det är att koordinera, det är många människor inblandade och platser och innehåll. Det, ja, att
att planera mycket, alltså koordinera och planera, och i utvecklingen också väldigt tänka hela tiden på de här tre perspektiven som jag sa, alltså målgruppen, vad är det för, och vad är det för perspektiv vi använder, alltså för gestaltning vi använder i det, för det är en vilken helhetsupplevelse är det, ja, i just den här formen, för det är så väl, den största utmaningen var väl nästan, vad ska vi välja, alltså man vill ha med allt, man vill, ja men det måste vi ha, det måste vi ha, och det och det och det. Det, så den största utmaningen är väl att välja bort helt enkelt och fokusera på, ja, på en gemensam linje på. Och sen var det ju en utmaning också i syntolkningen, för även om det gjordes bra, men det är ju inte så lätt att syntolka då. Det här handlade ju om fåglar och liksom hur mycket ska man säga om fåglar. Egentligen så skulle man, vi skulle kunna ha lagt ännu mer tid på syntolkningen och att syntolkarna skulle ha beskrivit fåglarna mer. För det är ganska så, det är ju väldigt delikat att beskriva en skata till exempel. Det är ju otroligt mycket färgnyanser i skatans fjädrar. Och så är det ju med alla fåglar, och skulle man göra exakt den rätta. Den där syntolkningen skulle man kunna utveckla ännu mer egentligen. Ja. Så det var också en utmaning. Men vi fick liksom på något sätt fick vi till slut säga att nej, men nu är det bra nog. Jättebra. Jag ser ingen fler fråga i chatten just nu. Men det kanske kommer, och då kan ni svara. Har ni tid att vara kvar och svara lite grann där? Ja. Under pausen så var det jättebra. Ja. Och som sagt, när ni får tid allihopa, så gå gärna in och titta själva på sidan och sprid, ja, och sprid det, för vi är ju jättenyfikna på, ja, hur den fungerar. Precis. Precis. Ja, men jag verkligen det. Då tackar vi er så jättemycket. Tack så mycket. Ja. Tack.